Hej allihopa, välkomna till en annan mukbang-video. Innan jag börjar videon, jag måste säga en sak, okej? Det är en följare som skriver på min live på TikTok. Han heter Benjamin Einar. Han har sagt till mig att jag ska säga hans namn på min video. Hej Einar. Benjamin Einar, du är bäst. Okej? Allihopa som följer mig, ni är bästa. Okej? Är det någon som har från TikTok live, så skriv under på kommentarer. Så jag svarar. Jag allihopa, idag jag ska äta kycklingpizza. Kom igen nu. Jag kan inte vänta. Jättehungrig för fan. Titta. Det är lite varm. Perfekt. Det är jättegott. Den är perfekt. Jag ska inte äta känderna. Gillar ni kyckling med pommes eller utan pommes? Oh, yeah.